4116 på ett bankkonto sätter Hedvig in 2500 kronor vid slutet av 10 på varandra följande år. Ränta på ränta beräknas efter 4%. Hur stor är behållningen omedelbart efter den sista insättningen? Typ hjälp av figuren nedan. Ser vi att i det sista så har vi ett egentligen där. Och det är sista den här. Är också multiplicerande 1,04 och upphöjt till 0. Det finns ingen ränta på det. Interest tänkte jag säga på engelska. Okej. Okay. Så det betyder att vi har K som är 1,04. A som är 2500. Och så har vi N som är 10. Så förut så har vi S av N är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N som tar med 1 dividerat med K som tar med 1. Så har vi S av 10 är lika med A som är 2500 multiplicerar med K som är 1,04 upphöjt till 10 som tar med 1 dividerat med 1,04 subtraherar med 1. Och jag skulle kunna visa min skärm där då. Så, parentesis skulle jag kunna använda 2500 multiplicerar med parentes igen 1,04 upphöjt till 10 subtraherar med 1 parentes igen 2 parenteser dividerar med antingen skriver ni dividerar med 0,04 men vi skulle kunna använda där också. 1,04 subtraherar med 1. Så har vi 30 015. 15 kronor.